Hej YouTube. Idag ska vi ge oss på ett syprojekt som jag har sugit på ett tag. Innan jul så var jag nämligen förbi in i en tygbutik. Och där inne hittade jag den här stuvbiten som jag tyckte kändes ganska mycket som Felicia. För jag har liksom någon vision om att jag vill kunna börja sy plagg. Jag har ju aldrig sytt kläddesplagg tidigare. Men jag har det senaste året sytt upp mycket kläder och sytt om mycket kläder. Så har jag sytt lite påsar och sådär. Så jag tänker att den här stuvbiten är ju ett perfekt första offer för att skapa till ett plagg. Och vem vore jag utan er? Ingen. Så därför ska ni få vara med mig. Som vanligt så blir jag jätteglad i hjärtat när ni gillar och prenumererar och kommenterar och följer mig på Instagram. Så ni får jättegärna göra det. Jag har faktiskt börjat lägga ut lite reels på Instagram. Jag tycker det är lite kul. Min första tanke det var att göra typ en topp. Men det känns lite tråkigt. Plus att jag kollade runt på så här Pinterest som ni vet att jag gillar. Och även YouTube och TikTok. Men jag hittade typ inget nice mönster. Så jag skrotade topp. Och så snubblade jag istället över den här videon. Passformen på den där klänningen var så... Så jag började kolla ifall den här personen som hade sytt den här klänningen hade typ så här gjort något mönster till som man kunde köpa, men icke picke. Så jag tänker att jag får utgå ifrån befintliga plagg i min garderob och rita mönster efter dem. Upp till så kan man utgå ifrån en sån här vanlig tubklänning som jag har. Och när det kommer till underdelen så kan jag utgå ifrån en kjol som är lite mer klockad och flowig. Då har vi traskat ner till källaren där syhörnan är. Här är mina mönster. Jag äger inget sånt här mönsterpapper, men jag har klippt ut på inslagningspapper. Jag är ju amatör när det kommer till det här med sy och så. Undrar om det här är genomskinligt, att man ser igenom till nipple. Jag fick en sån här när jag fyllde år. Jag fick även den här när jag fyllde år. Så jag tänkte att jag ska börja med att skära ut tyget. Det här är frammen och sen är baken här. Om jag inspireras lite av den här klänningen som jag utgick efter när jag ritade upp mallen så är ju kanten ner till invikt. Jag köpte den här stuvbiten inne på en tygbutik. Så jag blev påsåld lite annat som jag tydligen behöver ha. Den här, det är en dubbelsynål. Blev jag även tipsad om att köpa sån här tråd. Jag visste inte att det fanns tråd i olika sorter. Jag har bara utgått från att all tråd är bomullstråd. Men det är tydligen som garn. Det finns olika trådsorter. Så det här är då tråd i polyester. Vilket är lite mer stretchigt än bomullstråd. Det funkar då bättre när man syr i stretchigt tyg. Och som ni ser så är ju det här ett sånt stretchigt tyg. Men eftersom att den här nålen är dubbel. Så måste jag ju spola upp tråd på två till. Var en tredd. Det här är ju liksom kanten ner till, alltså själva kjoldelen. Den här dubbla synålen, den hjälper liksom till att så här zigzacka så att det inte repar upp sig och sådär. Ni ser här hur det blir, att det liksom sticker ut. Och jag behöver ju inte ha en sån kant ner till. Jag får ta ur den nålen och sätta i den vanliga nålen och så bara syar runt som vanligt där. Nu är singelnålen i igen. Och som ni ser här så har jag vikt in kanten och kommer då bara sy runt hela. Då var båda nedre kanterna sydda. Det är ju inte jättesnyggt, men det gör inte så mycket eftersom att det ska på en bandkant. Och den kommer jag liksom vika över. Så nu tänker jag att jag ska sy den här övre kanten som ska sitta upp till. Tänker att jag viker en gång och sen en gång till. Så blir det fint. Är båda de här övre kanterna sydda.
Och det var lite juxigt med den här som ska vara lite urringad. Det här är ryggen, så det går högre upp fram till och lägre ner till. Så nu är tanken att jag ska sy längs sidorna här. Så jag har lagt dem här mitt emot varandra och så ska jag pinna fast dem. Det blev så kallt här nere så jag blev helt snuvig. Jag har varit uppe nu och bytt om till lite varmare kläder. Och då passade jag även på att prova den här. Men jag konstaterade att jag tyckte att den var lite för lång. Fixa till det direkt. För det är ingen idé att jag syr en klänning som jag tycker är för lång. One eternity later. Så då har jag straffat upp det. Och det var väldigt smärtsamt. Så här satt jag. Nej men jag tar och kapar några centimeter. På den här klänningen nu. Gud, jag blev helt tårögd. Jag ska visa er vad jag såg för läskigt. Ett spindellik. Trots att det är ett lik så tycker jag att det är väldigt äckligt. Och väldigt läskigt. Det känns så äckligt liksom att det hänger där. Någon lik. Jag har klippt av nu. Som ni ser så är bakre stycket lite längre. Man har ju en stjärt och sådär som sticker ut. Inte för att min sticker ut så mycket. Men för att stjärten ska på plats och det inte ska bli superkort bak till så... Jag gör det lite längre. Det här med att sy och så, det känns verkligen som ett helt nytt språk. Jag vill verkligen bli duktig på det. Men det här är som att lära sig typ japanska. Jag märkte verkligen det när jag pratade med den här kvinnan som jag köpte tyget av. Hon pratade liksom om tryck, hon pratade om avstånd, hon pratade om dittan och dattan och fjattan. Och jag bara stod och nickade liksom och låtsades som att jag förstod precis, men jag gjorde inte det. Och jag tycker också att det är svårt att hitta information om det online. Det går snabbare att sy än vad det gör att virka. Men jag har en helt annan förståelse för att virka. Troligtvis för att jag har virkat betydligt mycket mer än vad jag har sytt. Och jag kommer säkert bli duktigare på att sy ju mer jag syr. Men det är fortfarande jobbigt när jag inte riktigt vet vad jag gör. Så jag bara gör så som jag tänker att man ska göra. Men jag gör säkert mycket fel. Men nu vet ni det att jag tycker att det är lite svårt det här. Nu är jag i kapp där jag fuckade upp. Så nu lägger jag den fina sidan mitt emot varandra. Pinnar jag ihop så här. Känner ni hur det kittlar i magen av spänning? Det gör inte jag. Men jag är inte klar här än. Tanken är ju att det ska på en kant ner till. Men jag funderar också på om jag vill ha en kant upp till. Och det är därför jag har varit och inhandlat ett sånt här band. Som ni ser så fick jag det för 60 kronor. Det skulle kosta 120. Det var ju så här julband. Så de red ut efter jul. Haken då med det här bandet. Det är ju att det är ganska tjockt. Så tjockt vill jag inte ha det. Man kanske kan klippa det på mitten. Och sen bränna det. Oj, shit. Gud, det brann nästan upp. Men gud, nu brann det nästan upp igen. En gång så började faktiskt min mammas hår brinna. Det stod så här ljus i fönstret och så satte hon sig framför det. Doppa håret i ljuset och det bara... Pju, pju. Så jag har verkligen försökt använda sunt förnuft och matematik och logik för att lyssna ut på vilket sätt jag ska sy fast det här bandet ner till för att det ska bli snyggt. Och jag kom inte på någonting. Så nu testar jag en metod. Och om det blir fult så testar jag en annan. Så som ni ser här nu så har jag spänt fast tyget och bandet i maskinen. Och just nu håller jag bara på att sy fast det här på insidan. Det blir inte så snyggt på den här sidan. Men det kommer inte synas för att sen kommer jag vika fast den. Jag tror typ också att den här röda tråden kommer att ta slut. För det fanns inte så mycket. Jag har bara så här mycket kvar av den röda tråden. Fast i och för sig så hade jag inte behövt sy med röd nu. Jag hade kunnat sy med vit. Jag kanske ska byta så att jag inte slösar på den röda tråden. Nu har jag sytt fast kanten här på insidan. Vik över. Så här. Nu kommer jag med goda nyheter från mig till er. Den är klar. Ni ska få se hur den sitter på. Och vill du komma upp? Så här blev den. Jag var lite osäker på om jag skulle ha bara kant ner till eller även upp till. Men mamma tyckte att jag skulle lämna det så här så att det bara är liksom en kant ner till. Så som ni ser så sitter den tajt upp till. Och sen så vill jag ju att den skulle vara lite klockad ner till. För jag tycker att det är lite... cute. Och jag gjorde den även lite längre bak till för att annars hade den ju blivit
superduper kort. Jag och klänningen tackar så mycket för er uppmärksamhet. Nu är det slut för idag. Tack och adjö för idag. Varför kollar du på mig sådär? Hon sitter och tittar på mig som att jag vore den största tönten hon kände till. Jag är i alla fall jätteglad över att den är klar. Och att det typ ändå gick ganska snabbt. Nu när jag tänker tillbaks, då hade det här kunnat gå så mycket snabbare. Jag inser till exempel att jag hade kunnat sy ihop sidorna direkt och sen vika in kanten och sy runt. Men jag har lärt mig mycket i alla fall. Ja, det var det. Hejdå!